UFs julkalender 2014. I december månad så kommer vi att öppna en lucka i vår julkalender varje morgon. Och så lägger vi upp avsnittet på vår Facebook-sida. Och idag, 30 november, så passar det bra att tända första adventsljuset. När första ljuset brinner står julens dörr på glänt och alla barnen glädjas att fira få advent.